Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, tillbaka på Sätterivägen, KMTIs lounge, ny gäst, Johan Engberg, Göta friidrott, 2016, vad säger du om året i stort? Oj, som vanligt ett händelserikt år. Vi är mitt i en sammanfattning här, så att det är lite svårt så där, men mycket arrangemang, mycket framgångar på idrottsbanorna, fortsatt stor verksamhet och internationellt sett, mästerskapsmässigt, har det varit ett kul friidrottsår med ett fantastiskt EM i Amsterdam och sedan ett härligt OS i Rio de Janeiro. Så som vanligt intensivt. När ni sitter här i december, det är surt, det är kallt, det är minusgrader, vad håller ni på med då? Ja, då laddar vi som bäst för nästa år egentligen och kommande år och tittar på hur vi ska utveckla verksamheten, hur vi ska bygga vår arrangemangsverksamhet. Vi försöker att fira lite grann också, ha lite funktionärsavslutningar, tacka de som har hjälpt oss under året, tacka partners såklart och sen avrunda själva med lite julbord och trevligheter sådär då. Men det är ju mycket nu planering för kommande år och vi tar ny sats helt enkelt. Titta på året, ni drar ju igång, ni har ju olika delar utav eran verksamhet, en del är ju elit och kanske inte minst, men sen har ni ju bredden också här, om vi pratar om de här breddloppen då, jag tänker på Karlstad stadslopp, Tjurhus, Kalvrus, Vårhus, hur ser det ut med deltagare och, för det går ju cykla lite grann. Ja, precis, och summerar vi alla våra motionslopp egentligen i år så hade vi 20 000 deltagare som vi sätter i rörelse. Så det är ju ett av våra huvudmål med den verksamheten, att få igång den värmländska befolkningen och motionera. Och förhoppningsvis kan vi med de här loppen bidra till bättre folkhälsa. Nytt för året i år var ju blodomloppet som arrangerades för första gången i Värmland och i Karlstad. Fått jättebra feedback på det här loppet, så vi tror att det är ett lopp som kommer växa. Slutet av augusti körde vi och vi kommer köra det igen 2017. Och siktar på 2500 deltagare redan 2017 då. Nu gör det för att få fler att vara med på de här motionsloppen eller de här längre loppen? Nej, det är ju marknadsföring såklart. Klassiska kanaler jobbar hårt med det. Ni vill naturligtvis ha med mer, men tycker ni att värmlänningarna borde kliva mer man ur hus och ha lite mål så här när det gäller träning? Eller? Ja, men det, lite grann sätter du fingret på det. Jag tycker man ska använda de här loppen som slutpunkter eller avtestning för att man faktiskt håller igång och motionerar lite grann. De är bra verktyg. De är roliga platser att komma samman med företaget eller kompisgänget och göra någonting tillsammans, och förhoppningsvis en morot till att man håller igång även i vardagen då. Ja, det bredaste loppet som jag ser är ju Karlstad stadslopp, där kanske man startar igång här i januari här och har 5-6 månader på sig att träna och lägger något pass i veckan där. Ni står till hjälp med sånt också, många frågar eller? Absolut, det gör vi på olika nivåer. Dels erbjuder vi företag och sådana konstellationer, löpworkshops eller utbildning i löpträning lite grann. Men framförallt så har vi en bred verksamhet där vi alla är välkomna egentligen. Just på löpsidan, motionssidan, så har vi idag tre löpgrupper, löpgrupp bas, medel och avancerad. Och varje vecka är det nästan 200 personer som springer de här löpgrupperna. En eller flera dagar i veckan. Så att det är fullt ös på den delen. Där är man ju välkommen. Det är ganska enkelt. Det är ett vanligt medlemskap och sen har man tillgång till de här grupperna. Då. Och det kan ju vara en del i. Ja, man kan hitta sin nivå där kanske. Precis, absolut. Sen kan man fylla på med egna pass om man vill det och sådär. Men de som är med i de här grupperna, de tycker att någon gång i veckan är det kul att vara med i ett större sammanhang med fler personer, träffa likasinnade och lära sig en hel del mer också. Så att det jobbar vi med, att marknadsföra de här grupperna så att vi blir fler medlemmar, för det är ett av våra ambitioner med kommande år, att vi ska bli fler. Joggingvågen, den håller i sig lite grann eller hur tycker du? Ja, det gör den, även om den här spikraka vägen uppåt liksom, och ökningen har ju stagnerat lite grann, men det är fortfarande väldigt många som motionerar på olika sätt, och det är inte bara löpning, det ser vi på Vasalopp och ja, alla deras både sommar- och vintervecka som växer, så att det är klart att det är fortsatt högt tryck, men det är inte samma
uppåtpekande kurva längre, det är inte heller. Ni är till freds med breddloppen, men om vi går in på det föråret, men då hade ju, man får ju säga att ni hade lite tur och lite stolp in, och naturligtvis er egen styrka när ni får in kallur här då till ert eget örhäng, om vi säger, i friidrotten varje år. Ni samlar av värmlänningarna här runt galan där, och du fick napp där. Ja, men precis. Karlstad Grand Prix... Det är skillnaden lite grann kanske. Ja, Karlstad Grand Prix är ju ett helt annat arrangemang där vi istället vill bjuda Karlstad och Värmlandsnivåerna på någonting att titta på, någonting högklassigt. Samtidigt, mitt i sommaren också. Precis, och samtidigt så har vi ett fönster där våra talangfulla ungdomar kan se sina förebilder på hemmaplan. Det är otroligt viktigt för liksom värmländsk friidrott också, för återväxten. Sen såklart att vi lyckades få hit Susanna i somras var ju otroligt kul, och vi såg att det bidrog till en ökad publiksiffra. Vi hade 4 500 på Tingvalla i somras. Äntligen bra väder också. Bra väder och bästa publiksiffran sedan 2008. Så det är klart att det var ett jättelyft, och det är kul att våra duktiga funktionärer som får mycket positiv feedback både nationellt och internationellt, men att de också får se det att liksom, i reella publiksiffror så gör de ett bra jobb liksom. Jag brukar säga, när jag tänker på Göta, så tänker jag på den gammal löpare som står i en längdhoppsgrop och sådär. Ni har fortfarande kvar de här gamla, det är något speciellt med den föreningen på det viset då? Ja, gamla har vi kvar absolut, men jag tror att en av föreningens nycklar är att man har lyckats föryngra då på de här strategiska posterna. Dels med funktionärer, men också i andra funktioner, att man har folk som går med, vi är noggranna med utbildning och ser till så att det finns folk som hela tiden kan kliva in och ta vid. Det är en hög ambitionsnivå, det är svårt att få till det, men vi har varit ganska duktiga på det. Det är ganska mycket det här, och alla de här loppen, jag tänker på Vårhuset och ganska tätt in på det också, Karlstad stadslopp. Det är ju oerhört många värmlänningar och kanske sådana utifrån också som ni sätter i rörelse där. Ja, det är det. Sätter i rörelse, som sagt var 20 000 per 2016, men sen har vi också enormt många timmar ideell kraft som jobbas med de här arrangemangen, och det kan ju vara på olika nivåer, men det är väldigt många människor involverade. Först och främst våra egna föreningsmedlemmar, men sen har vi ju samarbete med andra klubbar som hjälper oss vid de här största arrangemangen. På ett stadslopp har vi 450 funktionärer, och det klarar vi inte riktigt själva. Det skulle innebära att nästan varannan medlem är med, och det klarar vi inte riktigt. Sofie Skog har ju slagit igenom ordentligt, men i övrigt har ni fler tjejer och killar som talanger på väg ut? Ja, det har vi på ungdomssidan. Så den som har stuckit ut mest i år egentligen är Henrik Larsson, vår unge sprinterkille som född 1999, 17 år, det året som gått och följde upp en guldmedalj egentligen från det som heter Europeiska ungdoms-OS för 16-åringar med en silvermedalj på 100 meter på ungdoms-EM. Och sen en fjärde plats på 200 meter och också faktiskt en bronsplats på senior-SM på 200 meter. Så det är en... Han är snart där. Ja, det är en talang av sällan skådat slag kan man väl säga. Och riktigt kul att vi har Henrik med oss liksom framåt här. Så det är spännande. Känns det lite speciellt för dig då? Du är ju svensk mästare som sprinter själv där. Om ni kan få fram en ny sprinter, för det är ju ändå... Jag pratar om friidrott, man mäter så starkt man är, man långt man hoppar, och det är ju sånt man gör när man är 3-4 år här, och den som springer fortast, det är ganska viktigt. Ja, men det är klart att sprintlöpning ligger mig varmt om hjärtat såklart. Även om jag kan imponeras av alla friidrottens grenar när det gäller topprestationer och så. Men självklart, en sprinter, det är jättekul, och Henrik har gjort det fantastiskt bra, och han har överraskat många hittills. Men jag tror han kommer fortsätta med det ytterligare några år här, så det känns spännande. Sofie Skog, du har genombrott här kan man väl säga, och äntligen har Göta med någon som kan vara på den absolut yttersta nivån som det har varit tidigare. Ja, precis. Det var ett tag sedan, känns det som. Ja, det på den här nivån. Det var det helt klart. Vi har ju inte haft med någon på olympisk spel sedan Patrik Bodéns tid egentligen, så det var ju en milstolpe får man säga i modern tid, och ja, Sofie har gjort det kanonbra, och som hon agerar och hur hon möter liksom publicitet och sådär också, så är vi klart otroligt stolta att hon är autist, och det är viktigt för oss. Hon blir ett jätteskyltfönster för föreningen såklart. Värmlänning kan vi säga också. Värmlänning i grunden, och late bloomer också. Tycker vi är spännande och bra att vi kan visa på att det faktiskt fungerar så. Kom in
kom inte in på Friidrottsgymnasiet i Karlstad, för där är väl ett av landets bästa. Det var för hårda antagningar. Precis, precis. Utan hon fick då gå på sitt andra, eller det var tredje valet då, i Falun. Kom in där som mångkampers kulstöterska. Och sen lite utveckling på höjdhoppet, flytta tillbaka till Värmland igen och bytte föreningstillhörighet från Ekshärad till Göta. Och sen kom utvecklingen snabbt på höjdhoppet. Men första mästerskap, första SM-guld, 25 år gammal, är ju imponerande. Mycket. Om du sammanfattar året då, 2016, det känns positivt? Ja, men det tycker jag. Vi är fortsatt landets bästa landsortsförening när det kommer till prestationerna på idrottsbanan. Vi matchar inte de stora Stockholmsföreningarna, vi matchar inte Malmö AI och inte Göteborgsföreningarna de bästa. Men där bakom är vi fortsatt bäst i landet, och det är klart att vi är stolta över det. Karlstad i sammanhanget är en mindre stad, så att, det är jättekul. Hemligheten där är väl att vi fortsatt försöker jobba tajt med de värmländska föreningarna. Deras verksamhet är otroligt viktig för att det ska trilla ner på Karlstad, på IF Göta och friidrottsmiljön här på seniornivå. Liksom. Så är det. Det som 2016 då, hur ser du fram emot det? Nu är ju Sofie Skog etablerad och ni bygger vidare lite grann på det ni har gjort här, eller hur tänker du? Ja, men absolut. För att avsluta 16 så kan man säga att förutom liksom, framgångarna med Henrik och Sofie, som kanske har synts starkast, så har vi tagit ytterligare SM-guld och varit framåt där. Och det vi gjorde också på damsidan var att vi försvarade vårt brons på lag-SM. Mm. Så där är vi ju topp 3 i landet på damsidan just nu då. Och det är såklart jättekul. Tittar vi framåt på 17 så har vi ett Karlstad Grand Prix. Slutet på juli, inget exakt datum i dagsläget. Internationellt sett så har vi också ett VM i London under augusti månad. Och ett mästerskap inomhus också i Belgrad, såklart ser fram emot. Men annars ser väl tävlingssäsongen ganska lik ut som den brukar göra. Och vi har ambitioner att fortsätta skicka stora trupper till alla SM-tävlingar. Framförallt ungdomsjunior och senior-SM på arena, men även de andra SM-tävlingarna. Ni kommer att IF Göta, klassiska IF Göta får jag säga. Ni kommer att försöka behålla den platsen, för ni tar ju fortfarande ett väldigt stort utrymme här i idrotten Karlstad-Värmland. Jo, men det är väl ambitionen såklart, och vi vill ju vara fortsatt landets bästa landsortsförening, och vi vill matcha storföreningar när vi kommer till lag-SM-uppgörelsen, och vi vill placera oss bra på SM-poäng och standardpoäng och sådär, så att vi har höga ambitioner. Framförallt så riktar vi in oss på att bygga en bra miljö tillsammans med Karlstad kommun, tillsammans med friidrottsgymnasiet, tillsammans med universitetet, så att Karlstad ska bli en attraktiv plats att utöva friidrott på. Ett av våra adelsmärken genom åren har ju varit den starka tränarkaden och kompetensen som finns bland tränarna. Och tittar man på 2016 så hade vi 13 tränare med landslagsaktiva i Karlstad-miljön, vilket är en enormt bra siffra om du frågar mig. Det är riktigt imponerande att vi kan ha en sån bredd på tränarkompetensen också. Så att de här landslagsaktiva vi har, de hör inte till en eller sju tränare, utan det är faktiskt 13 stycken som står bakom de här också. Det är klart att det vill vi fortsätta bygga vidare på. Det är jätteviktigt. Det känns positivt alltså inför 16. Ja, det tycker jag väl att det gör. Eller 17. Ja, det gör det. Absolut. Vi börjar ju här nu med Götas ungdomsspel först, som en viktig ungdomstävling. Och sen så Karlstad 6-timmars. Där ska man hålla utkik efter vårt nya internationella stjärnskott. Det är faktiskt så att André Rangelind, som gått från banlöpning, terränglöpning till ultralöpning, var ett stort genombrott också 2016. Där han så sent som för några veckor sedan var med och startade på VM i 100 km. Nu tvingades han bryta det efter 70 km, lite drygt, men Andrea har gjort ett fantastiskt år, och jag tror att han slutar året som världsetta på löpning över 6 timmar, vilket är rätt häftigt. Någonting att återkomma till 2017. Johan Engberg, sportchef i IF Göta, stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Och till er andra, sitt kvar här. Ni följer väl Glimt Sport på Glimt TV, och ni följer oss väl på Facebook, Instagram, sociala medier, alltså sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik,
undertaksentreprenören. Tingvalla trafikskola ingår i Sveriges trafikskolors riksförbund och OKQ8 Voxnäsmacken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.